Här är kameran. Så... Var? Var är kameran? Där. Dit jag kollar. Välkommen till The Northcast med mig Per och Emil. Tjena. Och vi kör Acrophobia, vilket är ett minispel i Minecraft. Och det går ut på att man ska ta sig in i den där globen och ta sig in i kistan där innan du gör det, Emil. Ja. Och vi får varsin ö. Så det är väl bara att sätta igång. Allt man hittar får man ta. Ja. Jag hade kört den där förut. Jag hade kört den här förut heller. Faktiskt jag som har gjort den här minispelet, men jag har inte testat den. Det här är typ första gången. Nej! Det var jättemycket för mig. Nej, men ska... Dö! Jag skjuter dig med pilbågen! Screw you! Nej! Ni missar! Nej! Nej! Okej, jag springer tillbaka, det är lugnt. Ja, spring! Tack! Ah, shit, jag måste käka också. Morötter här. Varför kan inte jag göra någonting? Vadå inte göra? Jag kan inte lägga någonting på den här bron. Kan du inte? Nej, titta! Kolla, du! Ah, är det för att det är nära spån kanske? Mm. Vänta, är jag OP dig? Ja, bra. Sådär. Nej, vad är det? Okej, välkommen upp igen. Det var. Bara... Ah, vad fan? Alltså nu smålaggar det här. Vänta, upp. Tog du grejerna som du tappade där nere? Nej, fan, det gjorde jag inte. Ner igen. En pär! Den här gången hämtar du grejerna. Ja, du lätt det med massa zombies här runt omkring. Nu fortsätter vi. Du slösar inte på dem där, du kommer behöva använda dem. Ja, men hur fan ska jag komma över här sen då? Ja, men det är bara att bygga eller hoppa. Nu. Sådär. Jag ska se här. Vattnet kan vara bra att ha. Nej, det är ingen mer på mig. Ja, men du. Ja, vad fan? Varför vill inte du funka för? Det var väldigt dumt av mig. Hejdå. Åh, din lilla. Va? Pass på att ta av mina kistor nu. Medan du håller på att faila där borta. Ja, det gör jag. Var fan är Alex då? Jag vet inte. Han kunde inte vara med idag. Du skulle bara våga på. Nej, den dog. Den bara hoppade ner. Vad dog? Nej, jag hade släppt en silverfish där. Som jag hade fått. Här. Ja. Nej. Nej! Jäkensam. Ja. Fick du mitt vatten nu? Va? Men hur fan ska jag komma härifrån, Per? Haha. Vänta. Ah! Sluta! Just det.
vart är det nu? Ja, men du. Mm. Nej! Per! Du. Nej. Åh! Oh, jag ska bara våga spränga upp det här. Vad fan? Nej! Nej! Fan också! Det här fanns ingenting kvar. Shit. Man har inte hur många block som helst. Vad fan är den då? Vadå? Silverfisken! Släppte ut silverfisken? Vad fan? Oh. Ja, den attackerar dig, förstår du? Ja, du, jag förstod det. Varför vill den inte teleportera mig? Det kommer ta evighet att ta med hand. Jag måste... göra en workbench. Sådär. Hur går det? Va? Hur går det? Nej, jag hämtade precis alla mina saker. De var borta. Det här lär ju stoppa Emil, tror jag. Va? Inget. Nej, okej. Just det, kan jag göra en flintstil. Jaha, okej, ja. Och var fick du vattnet ifrån, Per? Jag gissar. Finns det ett tag på varje ö, vet du? Man får en hink, sen kan man ta vatten från ön. Jag har inte fått en hink. Upp i trädet. Jag vet inte, jag kommer aldrig upp till det. Du, gissa vem som har tagit sig in nu då? Screw you, Per. Vart är du på väg? Ha! Du vet, kistan är på sidan. Kistan är på sidan. Här är bara någon, där uppe är någon bonus chest, tror jag. Vad är det för crafting light? Okay. Hur fan ska jag komma in här då? Ja, men det är på sidan du ska komma in på. Åh, schysst. Nej. Åh, skojar du? Ah, fan också. Nej, vad fan. Men vadå, fusk? Ramlar ända ner. Där är du. Nej, jag ramlar hela vägen ner. Sluta, Per. Det gäller bara för mig att öppna den här kisten nu, så vinner jag, förstår du? Vilken kist? Du har inte kommit hela vägen in. Inte? Kolla här då. Nej! Nej! Just det. Nej, skojar du? Tog den... Ja! Nej, fan! Din jävel! Oj. Vart är sakerna? Är sakerna? Hade du sakerna på dig? Va? Hade du sakerna på dig? Åh, jag fick det! Du fick inte allt. Nej, jag fick inte allt, tror jag, men... Det mesta. Mm. Alltså, det här vattnet här. Du.
Här kommer mina segerförverkerier. Tack för att du kollade. Ta subscribe om du vill se mer. Så ses vi snart igen. Nej! Jag blev det. In your face. Ställ dig där nu. Här. Ja, men där det stod förut. Det blev skitbra. Oj! Tack för att du kollade. Ha det. Nej! Nej, jag dör! Det är zombie bara!